Det är kanon. Fint att byta hjul. Eller dats. Ja. Perfekt. Du ser det ju. Undrar om inte han köpt. Om inte han har. Kan jag upp lite, eller? Om inte han har det, vet du det? Kjuta någonting här, eller fan. Du ser det ju rätt bra däck ändå. Ja. Det har nog torkat isär. Ja, det är det. Eller det kan klart att det kan ju vara något också. Men... Jag tycker det är konstigt, för att det är så... Varför just bara det? Jag menar, solen har ju tagit... Precis. Det är mycket kvar på däcket. Mycket. Jaha. Det är en väldigt fin fula. Ja. Eller inte. Ja, så kan man säga. Om den är mage. Eller din. Ja, då blir det en däckbyte. Och sen, vad var det mer vi ska göra, Björn? Vi ska serva den här traktorn och... Ja. Byta olja och filter. Eller bara ta av kåpen och det. Och sen... Om ni inte hela vet det, så är det en Volvo BM 430. Ja. Precis. Då den här som vi fixade traktorgaraget till. Då gav det ut och så la i lite bättre material. Mm. Jag har nästan fixat ett lock till den och det har lossat. Ja. Det är lite synd att det regnar i ifall det står ute någon. Har den bult eller har den åkt upp eller? Ska den slås ner den? Öppna den och så tar man och testar. Det är ju synd om den hoppar av. För då bryter vi av hela den där. Då får vi sätta fast. Det är inte så säkert om den åker ur. För då kommer hela gången att det brytas av. Då skulle nog vara färdigt med det. Det är bara lite service kvar. Vad händer? Jag ska dränera motoroljan. Dränera? Ja, bra. Ja, vi tömmer ut. Ja. Så vi kan byta olja och filter. Vi tar bort den då. No. Har du någon bult? Ja, helt kan vi tappa den. Mm. Perfekt. Så, nu ser man lite bättre. Inte så stor. Tre cylindrar. Det är fin motor. Nu ser du bra. Ja.
Ja, vi får börja byta filter. Hur blir det? Ja, det var nog bra. Går det fälla upp? Nej, jag fäller upp. Ända upp. Ända upp. Mm. Det stoppar. Så. Mm. Jag vet inte hur mycket mot... Ja, lägger du på en motvikt så näster du bara. Ja. Så kan man skära ner den allt eftersom så att det inte blir för... Ja, ja, men bra. Så skimsar upp några brickor bara emellan så att det gläppar. Yes. Perfekt. Ja. Nu ser jag kanske bort den då. Mm. Så är oljefiltret ute. Så nu det var en liten rentagning. Sen i med det nya. Och så skruva fast. Det är då vänstersidan om traktorn. Så nu är det ju bara på med behållaren igen då. Ser man om man tappar ner den här då? Och dra för vårt dörr sen. Så nu är oljefiltret färdigt. Vi får se sen när vi fyller i och startar om det läcker något. Ja. Så nu är det filtret, luftfiltret och fylla på motolja som är kvar. Så nu är det bitet av det första bränslefiltret. Hoppas inte ringer ut allting. Bara blir som en hävert och tömmer tanken. Han har gött den här. Ser du? Ja. Det var fint. Skit i tanken, eller? Det kan man säga. Det var inte dumt, det. Det var verkligen dags för en sån här race. Det luktar gott med diesel. Ja. Men nästa plastpåsen så drar, då är det bra om man tar med packningen så det här blir som en nolla och utdrag. Då har man problem sen. Ta bort den åringen där. Nu får de påsen. Men det är en mini här också. Ja, men det är något
satte vi det åt rätt håll. Det är upp och ner på. Nu är de osäkra. Man ser på det filtret där, där är ju texten åt rätt håll. Och så kollar vi inte det. Eller var den åt rätt håll också, texten? Ja, det var den. Men där är ju den uppåt. Och nu här susen. Nu får vi göra en koll till för säkerhets skull. För den här kanten, på den var ju neråt. Ja. Jaha, du är så. Åt andra sidan så var det rätt håll. Men det känns ju som att det bör vara så här, va? Eller tänker vi fel? Det är som att den här kanten var ju neråt på den. Ja, den passar ju inte ens så. Vad tur. Vilken tur. Det är inte varje dag man håller på med detta, så det är... Det här är lurigt. Man får inte dra för hårt det, så. Så ska vi ta det sista bränslefiltret. Det här såg bättre ut. Jag känner... Det kanske var... Bytten vi köpte faktiskt. Den här tärfilter är det första misstänker jag. Så. Jag får testa motvikten här nu. Sätter på en extra bit så om den funkar så gör en större bit och sätter dit på. Ja. Ska vi se här. Vänta. Ställ den upp igen. Ja. Vänta. Nu fastnar den nog. Ja, nu fastnar den för att den åkte i sidled. Okej. Sen när man drar åt den ska den inte kunna göra det. Men... Du får nog göra... Lite större stopp. Annars tycker jag att vikten är bra. Okej. Okay. Det känns så. Okej. Okay. Men gör den, sätt den ner där någonstans. Och så att inte de... Men då, ja, just det, nåser den där eller? Men ser du? Om du har 6 mm bit kanske... Mm. Kanske den inte nyper emellan där. Och den sitter uppe på som järnet. Nej, det är den nog inte. Nej, det gör den inte. Ja, det blir perfekt. Så. Jag kan slänga på lite sånt här oljespån. Försöker få allt i burkar, men ibland blir det så. Vänta lite mer spån, Björn. Ja. Se om vi kan lyfta denna. Hoppas att den funkar, pumpen. Vi släpper den och så får vi se om det kommer. Det kanske inte är det bästa sättet, men jag hoppas att det funkar. Vad gött det var i det glaset där. Det var inte dumt. Är det för att pumpa fram diesel eller? Ja. Är det sånt skit man lagt in ungefär som man lägger i sitt saltkar eller? Så att det ska...
Det är kanske är stora peppar. Ja, så att det liksom ska göra att det inte fastnar något där i så det rör om sig. Kanske borde ta så chansa tanka på honom. Så, det är nog bäst att tömma det. Jag vågar inte chansa på. Ja, för det är ju lika bra att ta och få tömt det. Ett fint filter. Jag kan inte göra någon nytta när man har gjort ett stort hål i det. Eller? Kanske inte göra nytta när det ligger på botten heller. Nej. Den här packningen kändes ju torrare än dig, Björn. Ungefär som en torrboll som du är på en fest, typ. Nej, det är bara för att jag inte dricker någon alkohol eller vadå. Det hörde jag väldigt dåligt, Björn. Det är någonting jag inte känner vad du har sagt förut, men jag ska inte säga något. Jag säger inget, så har jag ingenting sagt. Ja, pumpen funkar i alla fall. Jag filmar det för att se så. Pumpar på rätt bra. Det verkar som att det har kommit fram. Och det är inga luftbubblor i alla fall. Så. Det borde vara okej. Jag hoppas det. Jag tycker att han fyllde filterna väldigt fort. Men ja. Vi får se om det blir fel. Egentligen har vi testat och startat en gång. Ja. Vi tar inga på sugen. Nej du, vi har ingen olja i motorn än. Det är ganska bra för dig. Så, det är nog lika bra att sätta på lite gängtejp på pluggen till motorn. Det är ju en konisk, men man vet inte hur många gånger de har dratt den in och ut, så att det kan nog göra lite gött. Så. Jag får känna på den sen. Ja. Bra att ta varm. Jag tycker att det bara motar där. Så. Har du fått i den? Ja. Det blir motorn. Så. Så det är nog bara till att fylla älga. Ja. Så. Vi hittar inget lock uppe på motorn där för att fylla på olja, så jag utgår ifrån att det är detta. Men man kan ju lukta på locket och det luktar motorolja, så att vi chansar på den. Det är nog bra att blåsa av uppe på det, för det var massa skit som man inte får det i. Jag tror att man får det i tratten eller kannan här. Så slipper man få i det i motorn. Precis. Det låter gött, Björn.
Ungefär som när du pissar. Mm, det var som jag sa sist. Jag vet inte vilket det var värst. Att det låter så eller att du vet om att det låter så. Ja, bort. Jag tar väl fel olja. Det var 15-40 nu så inte det var växelhållsolja. Det började 15-40. Ja. Den 80-90, det är ju den dunken i sjö. Mm. Det stod att det skulle vara 10-30, men sen var det lite olika grader. Men jag pratade med de som säljer olja och de tyckte att 15-40 funkar bra till gamla traktorer, så vi chansar väl då. Annars vet vi var han bor. Ja. Vänta rädda Einar, kom. Du får vara med i gänget. Hur går det? Ja. Det börjar närma sig. Ja, gött. Så, jag fick i 5 liter men det räckte inte. Det kom ingenting på stickan. Så vi hällde i en liter till. Det stod i instruktionsboken att det skulle vara 6. Så jag hoppas vi häller i rätt hör. Eller säger du, Björn? Ja. Det är godast i rätt hör. Alltså. Ja, ja. Allt är ju relativt, men... En liten stoppskruv till gångaren så att det åker ur. Nu ser det bra ut. Mitten. Mellan min och max, det blir perfekt. Så, nu är det nog färdigt. Vi ska ta och fylla på lite hydraulolja också. Det var rätt långt ner i tanken så det är lika bra. Ja, det blir bra. Påfylld och... Nu ska vi bara kolla växellådsoljan upp. Ja. Och att man nu gör det. Ja, så. Nu är det dags att kolla växellådsoljan. Ja, vi kollade vilken det var. Men vi öppnade denna och det var den. Och den är ungefär i mitten på det strecket där. Så jag tycker det olja såg fin ut faktiskt. Men sen har ni ju nästan. Så vi låter det vara. Så. Lossa på den. Nu strömmer den igen. Jag gillar att skicka upp den. Kolla vad det såg gött ut. Det är nästan kaffe med mjölk. Nu kan du dricka rätt ur den, Björn. Nej, jag dricker inte kaffe med mjölk. Nej. Ja, men O'boy då? Eller? Jag får hälla ut det. Så. Nu ska jag fylla i det exakt. Skulle det vara, eller? Det är bra, topp, topp. Vi får se om vi kan fylla den in.
tänker att jag inte får problem med plåtarna där. Det räcker så. Ja. Så. Så nu ska vi ta oss och pumpa det här framdäcket. För det är inte jättemycket luft i. Och om man är osäker så kan man ju köra tills den här buren är borta. Så nu är det inte två bak. Så nu ska vi ta oss och köra ut denna skönheten. Så det är ettan, tändningar på. Komma i kanten här. Det verkar bra. Ja, vi tar och sätter på plåtan igen. Det verkar inte läcka något sätt. Ja. Oljestickan sitter inte rätt på den. Ser. Eller är den där? Ja, den kommer ju typ inte längre ner. Kolla där. Det är nog bra. Så nu ska jag in och köra tillbaka den här skönheten. Ja. Vi får kolla locket här också, det glömde vi. Nu mår Björn, han får köra traktor, han gillar det. Ja, vi säger så. Tack för att ni har tittat. Vi kanske syns igen. Ha det. Hej.